årets manliga idrottare inom parasporten. Henrik Marvig, paracykel. Henrik är ett levande bevis på att inget annat än mållinjen avgör när ett lopp är kört. Under VM i Sydafrika kraschade han, tappade tätklungan, kämpade sig i kapp under sista varvet och sökte position för att med 200 meter kvar ge allt i en spurt. Ingen kunde svara. Ett chockerande VM-guld och en historisk svensk cykelseger. Stefan Olsson, rullstolstennis. Stefan har länge lyst som en av de största stjärnorna på tennisens centerkort med både singel- och dubbelspel i världsklass. 2017 gav ännu mer. Stefan blev första svensk att vinna tennisvärldens absolut finaste turnering, Wimbledon. Segern i den största av turneringar innebar hans första Grand Slam-titel och ett stort steg framåt för svensk rullstolstennis. Sebastian Modin, längdskidor. 2017 gör Sebastian sin hittills bästa säsong i karriären. Fyra världscupsegrar gjorde att han knep totalsegern i världscupen. Och när han dessutom tog tre VM-medaljer, ett guld och två silver, så pekar resultaten tydligt ut vem som är paraskidsportens nya dominant i spåret.